43 eller 51? En studsmatta har diametern 4,2 meter. Hur lång är radien? Och hur stor orgen har i studsmattan? Okej. Okay. Och har diameter. Och vi tar den här då. Så diameter D är lika med 4,2 meter. Det vill säga, och nu då, hur lång är radien? Radien är, två radier är en diameter, så radien är halva diameter. Så har vi 4,2 meter dividerat med 2, det blir 2,1 meter. B. Hur stor area har i studsmattan? Så har vi area. Det är lika med radien upphöjt till 2. Multiplicerar med pi. Så har vi 2,1 upphöjt till 2. Multiplicerar med pi. Kvadratmeter. Så har vi. Exakt är 2,1 multiplicerar med 2,1. Eller alltså kvadrat. Så 4,41. 4,41 pi. Kvadratmeter, det är den som är exakt. Men ungefär multiplicerar med pi. Exit pi. 13,8. 13,9 kvadratmeter.